Varför kallas det här stället för tristessen egentligen? För att det vore superkonstigt om det hette Norrlandsborg. Ja, men det kan ju inte bara vara därför. Nej, men vore det inte superkonstigt? Jo. Mm, då är vi överens. Idag ska vi baka 200 pepparkakor. Åh, varför tackade vi ja till det? Vi kommer ju kavla ända till annandag jul. Nej, det kommer vi inte. För jag har redan kavlat ut degen. Det gjorde jag i morse när jag var på gymmet. Fick god hjälp av löpbandet. Så det enda vi behöver göra är att forma dem. Ja, men då så. Bara en liten detalj. Jag glömde formarna hemma därför att jag hade så bråttom till gymmet där jag skulle kavla ut degen. Så då får vi ta och skära ut dem själva. Nej. Det kommer ta jättelång tid. Jag orkar inte. Vi får ju köpa pepparkakor. Nej, det ska vi inte alls göra. Hela poängen med julen är att arbeta och jobba asmycket. Och sen i bästa fall får man ett litet tack för det. Vi ska skära dem själva. Men det måste finnas ett lättare sätt att få fram 200 pepparkakor. Alltså jag tänker om man var en grupp som skar samtidigt, som var jättesnabba på att snitta. Som typ 3 musketörer. Jag älskar teater! Okej hörni, klara, färdiga, svärda! Nej, dumstigt. En garde! Vi gömma på pepparkakeland. På vägen vi vandrar hand i hand. Med tomten och böcken vi lämnar vi vår spis. Han ville inte resa från vår pepparkakegris. Det är perfekt, nu har vi 200 kakor. Vad är ens det här? Snittkakor.